Elisabeth Andreasen och Alexander Ryback på golv. Det är vi ändå. Men det tycker jag också stämmer på norsk-svenska relationen. Det är det där och Josef löste för något år sedan. Spelar ingen roll, det är vi ändå. Särskilt när det går bra för mig, tycker jag. Eller du? Har du bild? Det var otroligt roligt. Nej, jag tror det. Jag tycker det är en. Jag ska. Ja,